Nu vi ska göra någon MTV-serie, Welcome to my crib. Hemma hos mig. Först ska vi skjutsa Affe. Mitt deltidsjobb, taxichaufför. Sen kör vi. Bro, det är bara kärlek. Du vet att jag är tillbaka. Nu lyssnar vi på Moana. Det är mycket mest svensk hiphop och rap i den här bilen. Inte så mycket radiomusik. Jag vet inte, det var så här skön vibe. Inte så mycket så här dunk. Jag gillar mer så här lugnt, lite vibe. Man kommer i modet. Alltså texterna brukar ofta vara lite grova och lite så här. I alla fall i svensk hiphop, då är det, jag vet inte. Texterna brukar inte vara så jävla bra. Det är mest viben och biten som är där man lyssnar på. Vi har samma musiksmak faktiskt. Så det passar oss väldigt bra. En vanlig dag, oftast man går typ antingen på fjärde käkar eller någon annanstans. Men det är alltid så här, käka efter träningen, sen kanske chilla kvar lite på stan. Ta en fika, typ slösa lite tid. Sen kanske gå hem, näpa lite, sen typ träffa vänner på fritiden. Det händer inte så mycket om jag ska vara ärlig. Mycket FIFA. Ja, jag tycker jag är ganska bra. Men alla som spelar FIFA tycker att de själva är bäst, så du får avgöra själv. Alltså, jag vet inte, för dem så är det, alltså de är typ blivit vana, så de säger inte så mycket, utan det är liksom som det var innan. Det är inte så där att de, hur ska man säga, typ ser upp till mig. Det är inte så. Så allt är liksom, i början var det lite coolt, men nu så är det liksom som vanligt. Det är inget konstigt, men när man träffar liksom vänner som man inte träffar så ofta, då är det mer så här, vi går fotbollen, bla bla bla. Då är det alltid fotbollen som är det liksom mest intressanta. Samma sak när man träffar typ släktingar och sådär, och då det är bara fotboll. Ja. Blir man less någon gång eller? Nej, alltså, då har man alltid något att prata om i alla fall. Så det blir inte tyst och stelt i alla fall, så det finns alltid något att prata om. Och alla har ju alltid åsikter om allting. Du borde göra si, du borde skjuta, du borde göra si, du borde göra så. Så det finns alltid någonting att säga. Är det någonting du lyssnar på då, eller? Nej, alltså, kanske om det kommer från typ mina närmsta, då ibland så försöker man lyssna. Men många så, liksom, det kommer in här och ut här. Så. Man vet liksom, det är tränarna som man lyssnar på mest, vad man ska göra och sådär. De som är utanför, alltså de är mer så här typ, de är åskådare, så de ser inte liksom allt som händer på planen. Det är mer sådär, där läget du borde ha skjutit och där borde du ha gjort. Sådär, de ser inte liksom det taktiska. Typ släktingar kan också säga, du måste vara mer offensiv. Men de fattar inte liksom typ att en mittfältare måste hålla balans och såna här grejer. De fattar inte sånt. Så det är liksom bara att säga, Vad känner du kring att Bäckström lämnar nu? Tråkigt. Jag tror hela truppen tyckte att det var tråkigt. Han hade kommit väldigt nära med alla oss spelare, och jag tror speciellt med oss yngre spelare. Alltså man satt alltid med han, kollade video, han gav en alltid feedback nästan efter varje träning. Så på så sätt var det tråkigt, men samtidigt nu får vi in en ny assisterande. Så vi har inte lärt känna honom så mycket, men man har ändå fått så bra första intryck av honom. Så det blir spännande att se vad som händer med det. Det blir säkert bra. Larmet går direkt. Ja, måste vara på, fanns inga inbrott. Vi är fem, så jag har två yngre syskon. En bror och en syster. Vi är i Nyponlunden, typ bortom Mellringe. Så det är en bit från stan. Så det tar lite tid att åka in till träningarna varje dag. Nej, här har vi då köket. Här hänger inte jag så mycket. Det matlagning är inte min specialitet, om man säger så. Så det här får liksom mamma sköta. Här sitter oftast typ hela familjen när vi sitter på kvällarna. Mest mina föräldrar, annars är barnen typ där uppe i våra rum för oss själva för det mesta. Här är också ett vardagsrum här uppe. Där brukar det stå en TV, men den har jag tagit in till mitt rum. Så jag ska kunna spela FIFA på en annan nivå. Jag kan inte spela på en liten TV, så flytta in den stora hit. Sen här har jag mitt
mitt pojkrum, så vi får se när det är dags att flytta ut, men jag trivs faktiskt hemma hittills. Men här inne spenderar man mycket tid, PlayStation, sitta med datan, så det händer inte särskilt mycket. Som sagt, jag har det ganska bra hemma. Får kläderna tvättade, maten lagad. Kan komma och gå som jag vill, så det är ganska bekvämt. Man ska inte klaga. Jag tror föräldrarna de vill ha kvar mig hemma så länge som möjligt. Ja, det är sen jag var liten har jag varit Barca-fan. Fick det från farsan, så som sagt, det är fortfarande ett pojkrum. Här har jag en boll också, jag vann på fotbollskanalen när jag var liten, med autografer från Ronaldinho, Robinho och Kaká när de var här i Sverige och spelade landskamp mot Ghana. Så de spelade match med den här bollen, sen vann jag den här bollen signerad. Det var någon tävling på fotbollskanalen, man skulle typ svara på någon fråga, så jag ringde in och svarade och sen så vann jag den. Man kunde vinna så här, att man kunde träna med Brasilien också, men det här var typ fjärde priset, så då fick man bara en boll. Så annars skulle det vara coolt att träna med Ronaldinho och grabbarna. Uppväxten i Hallsberg, den var ganska lugn. Hände inte så mycket i Hallsberg. Alltså det var bara skola i Hallsberg, sen bara liksom mycket pendla in till Örebro, träna med när jag spelade i Karslund. Så mycket tid försvann ju där, typ tåg direkt efter skolan in till Örebro och sen hem på kvällen, så sen var det bara att sova och vakna och sen skola igen och träning. Så det var så här runt hela tiden. Så man hann inte göra så mycket. I alla fall inte när man började komma upp i åldrarna, men när jag var yngre så när man hade mer fritid då var det liksom bara fotboll. Det finns en så här spontan idrottspark där spenderade jag mycket tid med vänner. Har du sett på Twitter att det är vissa som skriver Hallsbergs finest? Jag har sett lite ibland när de taggar mig att de gidrar lite om Hallsberg. Jag vet inte vad det handlar om, men jag vet ju att en i kubanerna är från Hallsberg, Alex Lindgren. Han känner jag sen innan. Man känner alla i Hallsberg, så det är inte så stort som sagt. Nej, men jag tror de gör det med kärlek bara. Ja, det är kärlek. 100% är kärlek. Mamma kom till Sverige ganska tidigt. Jag tror hon var typ så här 13 år kanske. Men pappa kom när han var ungefär 20, så han kom ju liksom hit med tomma händer. Han hade ingenting, men de gifte sig typ ganska tidigt. Jag tror de var typ 20-21 år när de gifte sig. Och sen kom jag ett år senare och liksom de kunde inte svenska. Pappa kunde inte svenska eller någonting, men idag så har han ändå liksom lyckats bygga upp en bilverkstad som går riktigt bra för honom. Mamma jobbar i ICA fortfarande i Hallsberg. Sen nu vi har byggt ett hus här i Örebro, så från att liksom komma till Sverige med två tomma händer till att liksom leva så här, det är bra jobbat. Alltså jag ska inte säga att jag hade någon tuff uppväxt eller någonting. De gav mig alltid allting, så det var inget sånt. De liksom kämpade hårt från början, typ jobbade mycket och sådär, men det var inte så att jag hade en tuff uppväxt, så var det inte. Framförallt så gör man ju föräldrarna stolta. Det är liksom, Syrien är ju deras land. Släktingar också. Alltså alla är skitstolta liksom att jag spelar i Syrien. Framförallt släkten. Och det är riktigt stort för dem eftersom de alla typ växte upp i Syrien och sådär. Så nu är det, förut var det mer så här snack om ÖSK, nu är det mer snack om typ Syrien. Typ vad händer i Syrien, nu går det i Syrien, och det är mycket så här. Där i Syrien så är man lite, hur ska man säga, typ att man sticker ut, man kanske är typ lite, bara för att man kommer från ett annat land så är man ju liksom som en typ stjärna, om man ska säga så. Så det blir mycket så här uppmärksamhet i media och de skriver mycket om mig och sådär. Så släktingar blir stolta, familjen blir stolta, så på så sätt är det kul. Nej, alltså typ alla är inhemska. I alla fall nu när jag var med U23, jag var den enda som kom utifrån. Men i A-laget, de har börjat ta in lite så där utifrån. Det finns en från holländska ligan, en som spelar i Bundesliga 2. Och alla andra spelare, de spelar liksom i Mellanöstern. De vill inte, alltså det finns spelare som är skitduktiga som kan gå, liksom, de har fått erbjudande från Europa och sådär, men de väljer att stanna i Mellanöstern för att det är sjukt betalt. Alltså de får dubbelt så mer betalt i Mellanöstern än vad de får i Europa. Det finns en anfallare där i Syrien, Omar Soma, han är typ Asiens största spelare.
Och så har han ju fått erbjudande från alltså, La Liga, klubbar, Serie A och allting, men han säger typ, varför ska jag gå? Alltså det är inte närheten av samma pengar, så de vill liksom inte ens gå därifrån, även om de får chansen. Typ direkt när säsongen tog slut med ÖSK, det var direkt träningsläger i Dubai 2 veckor, sen åkte jag till Syrien direkt efter det tillsammans med laget. Gjorde klart mitt pappersarbete, sen var jag hemma i typ 1 vecka. Sen åkte jag till Kina i 2 veckor igen, sen var jag hemma 1 vecka igen och sen åkte jag till Thailand. Var borta i 3 veckor på asiatiska mästerskapen, så det har varit mycket. Det har varit jobbigt på ett sätt, men samtidigt alltså lärorikt och liksom bra för mig som fotbollsspelare. Det är jobbigt att resa bort, vara borta från familjen, från vänner, från ÖSK, alltså så bra som vi har det där. Men alltså det var ändå nyttigt för mig nu. Jag fick spela mitt första mästerskap, U23 asiatiska mästerskapen, så man lärde sig mycket, alltså framförallt mentalt tror jag att jag lärde mig mycket. Liksom det är ungefär så som det var där, ska jag tänka mig att det är när du går utomlands till andra klubbar också, så det var väl lite som att man fick känna på det. Och samtidigt gå igenom ett mästerskap. Det är inte många spelare som får chansen att vara med i ett mästerskap och alltså hur mycket det betyder. Typ för Syrien, alltså varje match, alltså från fans på sociala medier och städis, det blir så här sjukt. Sjukt tryck, det är skitstort för dem. Fotboll är liksom typ den enda sporten som spelar någon roll för dem, så det blir jättestort tryck bara på det, även om det är U23. Det är som, alltså det känns som tränarna och spelarna ser att typ U23 är mer omtyckta än A-laget, så det är liksom inte att det spelar någon roll på det sättet. Syrien, det har ju varit i krig nu i ungefär 10 år, tog slut för kanske 2 år sedan. Så typ, jag vet inte, fotbollen gör väl folket typ glädje, tror jag. Och de vill liksom se sitt land komma så långt som möjligt. Men nu åkte vi ut i kvartsfinalen mot Australien. Men alltså fansen är, alltså det är skit, alltså det är underbara fans. De är alltid stöttande och det är liksom nästan aldrig så här negativa. Det är bara så här positivt, typ vi är stolta över dig och bra jobbat och sådär. Alltså, man får mycket energi från det faktiskt. Det är liksom, det är ingenting så här spela fint eller någonting, utan det är så här, spela med hjärtat, gör vårt land stolta och vinna matchen. Det är där det handlar om. Men sen är det mer naturligt att i klubben man vill utveckla spelare men samtidigt vinna matcher också, men det är mycket mer fokus på utveckling här än vad det är där nere, om man säger så. Filip Amin som var klar för Rynningen, va? Ja, det är lillebrorsan. Han var i Karslund också, men nu skrev han på för Rynningen, så jag hoppas han också får ett genombrott där, så kanske vi kan spela tillsammans i Allsvenskan i ÖSK kanske. Han är duktig, alltså vi är helt olika spelare. Han är mer så här en stark boxanfallare, liksom stark på huvudet, stor, stark. Jag är väl mer så här lite tunnare, mer teknisk kanske, mer finess typ, medan han är mer så här kraft, power, styrka, snabbhet, huvudspel så där typ. Så han gjorde jävligt mycket mål nu i, tror det var U19-serien i Karslund. Han gjorde skitmycket mål, så jag hoppas han får göra det nu med Rynning också i division 2. Det vore nyttigt för honom. Inget är omöjligt, för typ när jag var i Karslund också, då kände jag typ att jag var inte typ stjärnan i laget, inte ens alltså topp 3 spelare. Men sen ändå typ Axel hade väl kollat våra matcher och sen så gillade väl han där han såg, så man ska alltid liksom göra sitt bästa och sen hoppas att rätt folk är på plats och ser den. De som kan fotboll, de ser sånt. Jag är längst till vänster. 40 stilen. Jag tror alla hade det i den åldern. Typ när man var 12-13, så här skitmycket vax, håret står åt alla håll. Hårsnoddar runt benen, som tur var så lät inte min pappa mig ha det. Så behöver inte se tillbaka och skämmas för det i alla fall. Det fanns inte så mycket tajta jeans på den tiden. Så det var såna här jeans som man fick lägga snoddar så de skulle bli tajta. Här har vi garderoben. Här uppe har vi lite skjortor, rockar, lite finare kläder. Jag gillar att spendera mycket på kläder. Många mina vänner tycker jag överdriver mycket
Jag lägger mycket pengar på lite så här designerkläder. Det dyraste jag har, det måste vara mina skor, McQueen-skor. Så har jag ett par Gucci-skor också, det är väl de som kostar en del. Jag gillar mycket slitna jeans typ, sen bara en skön t-shirt över det typ. Kanske sen på sommaren någon skön jacka över. Men jag tror nu, desto äldre man blir, man går över lite mer till så här lite fin byxor eller någon enkel vit t-shirt, någon skjorta kanske. Så man blir lite mer classy. Men det blir en del. Blir det mycket bröllop, dop och sådana grejer. Men jag vet inte, jag tycker inte det är så kul. Jag tycker inte det är så kul överlag med så här festa och sådär. Så jag gillar mer bara att chilla med vänner, typ spela PlayStation, Monopol, sitta hemma. Jag tycker det är mycket skönare. Här kan man också spendera mycket tid. I badrummet? Ja, antingen där i eller när man sitter på toa och sitter och spelar mobilspel. I Karslund blev jag utnämnd till den mest fåfänga i laget. Så jag tror jag fortfarande håller mig på den nivån. Men jag vet inte, jag har typ bara alltid varit där. Gillar liksom att... Jag gillar kläder, jag gillar att ta hand om mig själv. Så det är inte jobbigt på något sätt, det är bara kul typ. Ja, men alltid när man typ sitter och, vad ska man säga, typ, fixar håret på träningen, då ska alltid folk slänga kommentarer. Nej, alltid när man står där och färmar håret på träningen så är det någon som ska lägga någon kommentar. Men Det är inte bara jag, det är ju alltså, typ alla i laget står och fixar håret. Ja. Så. Jag tror faktiskt det är materialarna, Stålis och Viktor. Är det sant? Så fort de ser den, då ska de slänga en kommentar. De står så här och kollar först, väntar på en reaktion och sen blir det bra. Ser de. Så det är alltid de två mest...